Hi again! Nu är jag ute på en walk and talk här. Jag ska köpa Marlboro mentol åt några rökare som inte har så lätt att gå ut. Och det är lite nedförsbacke här. Varmt som satan har det varit i natt alltså. Men jag har sovit och jag är ju lite zombifierad så att sömnen verkar inte vara något större problem här, trots att jag sover mitt på dagen också i lite små segment kan man väl kalla det för. Och Michael Morsley har ju gjort en ny film, Sanningen om sömnen, som jag tycker är lite intressant att fundera kring. Han gjorde ju först en spaning kring det här med 5-1-metoden och skrev en bok som blev en bestseller. 5 dagar, eller 5-2 var det väl. 5 dagar fasta och 2 dagar äta som vanligt gick den väl ut på, för att gå ner i vikt. Jag vet inte riktigt varför han har släppt det när han nu går över på sömnen, för jag tror att det hänger ihop, ja. I filmen så får vi se också att det är några som mäter blodsocker och så vidare med en aktivitetsmätare, och glukoset mäts och så. Och det verkar som att saker och ting händer när vi får i oss glukos som är kopplat till sömnen. Jag tycker ju att man sover mycket godare när man så att säga gör som jag, äter på en gång om dagen. Men som sagt, det behövs ju mer forskning i större studier naturligtvis. En person är ju ingen person. Det är mycket som sägs och görs i den där filmen. Kaffe och en liten sömn ger tydligen väldigt god effekt vad det gäller risk för reaktionstiden påverkades när han gjorde den. Inte så vetenskapliga med testet, men det är ändå intressant att mäta reaktionstid så här. Där skulle man ju också kunna tagit med meditation till exempel. Vad händer om man mediterar och gör precis på samma sak som de som fick dricka kaffe och sen sova lite? Jag tror ju som sagt att meditation är väldigt, väldigt bra för att återhämta vila, och så man kan bearbeta trauma och så man kan få ur sig rädslor och sånt som jag har pratat om tidigare i mina filmer. Och naturligtvis påverkar trauman och rädslor också huruvida man sover bra. Det tog inte Michael Morsley med, men vad jag kunde se i alla fall. Tror att det är ganska avgörande. Intressant med det här testet med skeden också, att man har en sked i handen som man hänger liksom ut över sängkanten, och sen så försöker man somna. Och sen under på golvet så har man någon slags metallbricka eller något liknande, och sen så när man då somnar så vaknar man, och då kan man mäta den insomningstiden man har. Och över 10 minuter ska man tydligen ha, annars är man i brist på sömn. Ja, det är sant eller inte, vad vet jag. Intressant i alla fall, kan jag testa. Intressant tester också på slutet där med mindfulness, badkarsbad, kiwiätande. Och han själv åt preobiotics för att testa huruvida man sov bättre. Och ja, återigen,
större studier. Intressant. Värre. Är det. Nu när vi sover så dåligt och mår så dåligt. Mindfulness är ju meditation, vill jag ju hävda. Metoder att förbättra sitt mentala tillstånd, eller vad man nu kallar mindfulness. Och ja, en person är ju ingenting. Om det skulle vara tusentals personer som fick göra samma sak. Återigen i en stor oberoende studie med ett helhetsverktyg där man också har en databas där man då kan få hjälp av bra hjälpare, kanske de bästa som går att hitta om man vill ha hjälp. Det skulle nog kunna ge resultat. En varmt bra, vet jag inte. Som sagt, ja, det är mycket med det här med hälsa. Ett stort område. Att få vad heter det nu? Hjälp med allting på en gång. Det är ju kanske inte svårt. Jag tror ju som sagt var precis som Michael Tsarin i sitt fantastiska talk, att man måste få bestämma själv vilka vägar man tar. Det ska ingen annan få göra. Det är det som är själva kärnan i det jag försöker prata om här. Att om man kan få välja själv så blir det så mycket bättre. För då är man ju motiverad själv. Och hur blir man motiverad själv? Ja, måste man kanske ha en passion och gå för den. Tro på någonting. Och återigen, då är det ju pengar i vägen och sånt som styr. Så det är, ja, svårt att göra det här i det här systemet på något sätt. Det känns som att det behövs göra sitt annat system. Jag ser ut håret. Det är långhår. Ja, det var lite tankar på den här morgonpromenaden på väg till tobaksaffären. Också en rolig man som kör lite yoga som var 101 år som jag kommer dela. Tydligen så kan man förbättra sin rörlighet upp i åren och jag försöker jobba lite med rörlighet på morgonen. Och jag brukar även jobba lite grann med rörlighet på eftermiddagen. Lite stretching. Som jag visade tidigare. Att försöka gå ner i spagat. Vi får se hur det går. Jag har någon bit kvar. Yogapositionen börjar närma sig i alla fall. Hyfsat. Träna på det du kan träna på du också. Om du vill.